Ja, här om året jag träffade Stina och slängde tena en liten puss. Kom ej ihåg med för död och pina att nyss jag tatt mig en tobaksbuss. Och rynka näsa och börja fräsa att vi var det Pelle så du bär dig åt. Gå bakom knuten, spött genast uten, kom sen tillbaka ska jag tänka på't. Jag blev så flat som en pannekaka och lunka hemåt som en basad katt. Den bussen fick jag min sann försaka och det i väggen så det bara skvatt. Sen gick jag tena men då hon menade dig vill jag aldrig mer i världen se. Nej herru Pelle, jag går istället till Jön som bor här i granngården bredvid. Och sen och dunka iväg och knyckte och slog mig huvudet som en styrskergås. Jag stod och bliga en stund och tyckte att hjärter kammardörrar stod i lås. Vad skulle jag göra? Jag tänkte köra i sjön med huvudet och på detta vis mitt liv förspilla, men det gick illa och möjliga räntor var för tjocken is. Då kom dock Stina till mig och var så ledsen och sa så här. En jöns har sagt att han vill inte ha mig och nu så ser du Pelle hur det är. Så om du ville nu Pelle lille ta mig tillbaka med på hull och hår. Så om den saken just om tobaken, jag lovar dig en mark och dan du får. Nej herru Stina, jag genast svara, nu kan du ha det som du släppte till. Och som det blitt nu så får det vara allt sen jag bussen i väggen smet. Du sa du får med hull och håre, men tackar mjukast, du är allt för fin. Ut i mitt tycke, ditt hull för mycket och håre är bestämt ett håravin.